Tjena på er! Oh. Här ligger jag och funderar varför jag och frugan får, eller det är mest frugan som får så här, typ hatkommentarer och sånt där. Jag fattar inte varför man ska sprida massa så här, negativa grejer om folk liksom. Visst, hon är rundare än genomsnittet, men man behöver alltså. Om man kollar på en video och tänker, men den där människan ser inte så bra ut. Det kan man väl hålla för sig själv liksom. Man behöver ju inte skriva så här, påpeka, du vet om att du är tjock och bor debanta och bla bla bla. Alltså, om man tror att man hjälper personen genom att säga så är det snarare tvärtom. Och allt möjligt. Alltså, frugan, hon gör ju 100 gånger bättre videos än vad jag gör. Och jag försöker ju liksom, fråga vad jag kan göra liksom för att få mer likes och grejer. Visst, jag fick ju kommentar idag att att man kanske gör fel med kameran och men sen så vart det lite taskiga kommentarer liksom. Men det här är det jag kan liksom. Och ja. Jag gör det lilla jag kan och ja. Palla med liksom. Jag vet att ibland så är det inte värsta bra, vad heter det, kvaliteten och allt möjligt sånt där. Jag kör ju via telefon och tyvärr så, jag vet inte fan, jag har knappt något utrymme kvar så jag kan inte hålla på och redigera. Jag brukar knappt redigera heller liksom. Men, och om ni kommenterar att vi är grisar eller något sånt där. Det är liksom, det är så vi är. Det är mycket rapar och pruttar och tjo och tjim i den här familjen liksom. Det är liksom sånt vi bjuder på. Alltså, visst, folk kan tycka att det är jävligt äckligt. Men liksom, ja. Det är bara oss själva liksom. Visst, man kanske kan hålla in rapar och prutta liksom. Men ibland så sipprar det ut ändå. Och ja, jag vet inte. Det är väl det jag sitter och funderar på. Om ni tycker att vi är fula liksom, vad fan, ja. Tyvärr, vi ser ut så här. Ska vi redigera om ansiktet eller vad är det frågan om liksom? Jag kan inte göra så mycket. Tyvärr. Så ni behöver inte kommentera det heller att bara, smaken är som baken. Och vi hittar varandra och vi älskar varandra liksom. Sen ifall ni tycker vi är fula eller något sånt där, vad fan. Det kan ni behålla för er själva och inte behöva skriva till oss liksom. Ungefär som mig, fan jag har dåligt självförtroende ändå liksom. Så jag tycker att jag är ful. Och då liksom, ja, är det ju liksom, ja. Det blir inte bättre ifall någon påpekar att man är ful. Eller något sånt där. Sen finns det ju folk som orkar skita i vad folk skriver och sånt där, men tyvärr. Sån är inte jag och inte frugan heller liksom. Vi kan inte koppla bort ifall folk skriver skitkommentarer liksom. Eller sen, nedklänkande kommentarer. Ja, där kom den grejen där. det var bara lite det jag ville typ dela om.
i far och fin så länge. Det var bara lite så här, ja, tankar omkring liksom, fan, bättre att skriva glädje än hat. Nej, har jag rätt eller har jag fel? Visst, alla har rätt till en egen åsikt, men man kanske bör tänka på vad man skriver. Ja. Ja, lite tankar som för runt i mitt huvud liksom. Ni får det fint så länge, så ja, ses en annan dag. Tjo och tjim. Hej då.